Det var bistra tongångar när partiledarna idag samlades till valårets första stora debatt i riksdagen. Vi ser kriminella med en total avsaknad av respekt för mänskligt liv. Och det är en fruktansvärd utveckling som jag är fast besluten att vända. Under förra året utfördes över 300 så kallade skjutningar i Sverige. Ett helt nytt begrepp som vi obehagligt snabbt har vant oss vid. Sverigedemokraterna förklarar härmed krig mot den grova organiserade brottsligheten. Och Jimmy Åkesson tycker att Sverige kan använda danska metoder. Det man har gjort i Danmark är ju att man ger försvarsanställda en kortare polisiär utbildning. Och sen så får de gå in under polisiärt befäl och hjälpa till med bevakningsuppdrag, hjälpa till med att upprätthålla den allmänna ordningen. Och statsminister Stefan Löfven vill inte utesluta möjligheten att sätta in militär för att bekämpa den grova organiserade brottsligheten. Det är inte min förstahandsåtgärd att sätta in militär, men däremot så är beskedet till den grova organiserade brottsligheten att ni har ingen plats i vårt samhällsbygge. Det är inte din förstahandsåtgärd, säger du, men det innebär att du inte utesluter det. Men det är inte det som är intressant nu exakt om man ska sätta in det eller inte, utan beslutet, beskedet till den grova organiserade brottsligheten, de har inget utrymme här. I höstas la ett 20-tal moderata riksdagsledamöter fram en motion om att militär skulle kunna hjälpa polisen i utsatta områden. Men partiledaren står inte bakom. Jag tror vi ska hålla skillnaden mellan den yttre säkerheten, alltså svenska gränser och svensk militär förmåga å ena sidan och polisiära insatser å andra sidan. Se till att polisen får vettiga förutsättningar för att göra sitt viktiga arbete, men blanda inte samman militär och polis. Och Liberalernas partiledare tror inte heller på idén. Jag har ju en yrkesbakgrund inom armén och jag tror inte vi ska sätta in militära förband i våra förorter. Det är en polisiär uppgift. Militära enheter har en helt annan utbildning som är, och uppgifter som man är tränade för, där man använder mycket, mycket mer våld än vad polisen normalt sett ska göra. Helena Gissén är vår politiska kommentator. Helena, varför säger inte statsministern direkt nej till militär insats? Därför att just nu så är Socialdemokraterna otroligt försiktiga med att kritisera någonting, några förslag alls som handlar om att bekämpa brottslighet eller otrygghet eller bristande integration. De går till offensiven nu och vill verkligen vinna tillbaka de väljare som de har tappat till, framförallt Sverigedemokraterna. Och de går stenhårt in för att visa handlingskraft och kompromisslöshet i frågor om lag och ordning som de vet är väldigt viktiga för väljarna och där andra partier, framförallt Moderaterna, leder förtroendeligan. Fast det kommer kritik även internt från Socialdemokraterna. Ja, nu har ju det här uttalandet tolkats då som att man överväger att sätta in militär för att bekämpa gängkriminella i förorterna. Men den danska modellen som Jimmy Åkesson nämnde och som också de här moderata riksdagsledamöterna har varit inne på, det handlar ju just om att man låter militärer bevaka gränser till exempel eller andra bevakningsuppdrag för att frigöra resurser så att polisen kan ägna sig åt att bekämpa brott. Men så har det ju inte tolkats. Det har blivit rörigt och det är ju ett problem för Stefan Löfven idag. Förtydligade du det lite då? Det var valårets första partiledardebatt. Hur var den? Det var väldigt mycket fokus just på lag och ordning och det är ju helt naturligt med tanke på allt som har hänt den sista tiden. Det var bara Miljöpartiets Isabella Lövin som verkligen försökte att ljusa upp den här mörka verklighetsbilden som alla andra gav egentligen. Sen varnade ju hon då å andra sidan för klimathotet, så att en del var sig verkligen likt. Tack Helena för det.